Chegou a entretenido. Isso que há odar. Sorry, 48. Né, para corta 48, so at nem naran lir 100, so para 48, 200 dollar, so vi dividar ar dem 2, so ar vi 24, 100 dollar. Hur många procent är 48 kronor av 200? So ar vi det där, jag ska bara skriva en gång till, so ar vi 48 av 200, so dividerar vi 2, so får vi 24 av 100 dollar, så har vi 24%.